Then you have it though. Okay, I mean, stupid. I'm quite diverse on stone, so. Det är säkert vart folk är redan. Var det en Landar ju. bil också? Ja. Ja, de har inte ens kört bilen verkligen så. Så det kanske inte har varit så folk. Eller så är det folk här fortfarande som inte är klara. Det går så lång tid heller. Ja, det har varit folk här, det har varit folk här. Oscar. Jag hör folk, jag hör folk, jag hör folk. Ja. Försiktigt då. Poppa min bot då. Jag tänker inte vänta nu. Jag ser han. Full, har inget hopp nästan. Han visste han skulle dö, han bara vände upp. Fan är han då? Ingen aning. Han går inte upp helt hållet så att Ola måste vara ner. Vad händer om han har blivit polare då? Ah, okej, det var inte djupt. Jag har minus där, han har blivit polare. Det var en minus där. Han träffade mig så bra också, han måste ha en minimum bara. Satt han. Han bara lägger minus snabbt. Är det mer än en? Har inte du snipat upp nu eller? Jag har snipat. Ja, det var inte, jag menar det. Jag gav väl den förut, jag visste att jag hade den, men jag var inte säker om du la ut den. Hots. Hur kör man på PC:n här? Va? Va? Vänta, jag måste slå sådana här. Va? Va? Dö. Går rakt igenom. Det var ju bra armerad. Kom min gubbe. Kan du dansa? Ja. Hoppa här då. Kommer du ha en lyssnad där på plats? Attack står det på den här rätten. Ja, skit. Det är den här. Nej, nej, nej. De här var fan inte. Men det var helt okej på honom. Dövde. Chug också. Tar jag byggen då. Ja men du är tjock. Det betyder inte svar. Sjukt. Det är svårt att köpa PC. Nej. L1 och pauslaj. Fantastiskt. Tjau! Woho! Jag vet inte hur det är extra fart. Vad sa du? Du ser att jag inte får extra fart. Ja, sån. Mario Kart. Jag nämnde blodet. Det är Mario Kart, är det. Mario Kart. Det var coolt. Mario Kart. Jag blir röd. Den blir röd också. Ja. Ja, gul också. Haha, vad coolt. Det är kista och det... Lite skill till den. Ja, den sprängs bara. Åh! Vad sa du för loot? Kista loot. Här uppe. En kul kort. Jag kan bära. Hela bilen! Hela bilen! Här? Jo!
Tåget sitter kvar och fan att den sprängdes. What? Ja, oh, Bengt. Ja, den är borta vid... Jag sa inte det förut, men det är palmen här. Vi har rampen alltid, ser ni. Nej, vi pushar rampen. Ja, de har pushat fightat dem. Ja, det är bra. Nu ska jag bli dit. Switch break. Men också har vi sett den. Kan se ihop från bilen. Åh, nail a landing. Airtime 1,2 sekunder. Distans 12 meter. Det är sånt också som man kan hoppa där. Wow! Jag har snackat med huvudet nu med att jag får så. Nej! Nej! Get off! Nej! Vad fan gör han? Jag sitter och tutar. Jag sitter och tutar. Står du till vänster om man kan? Ja, jag vet inte. Jag har sett ut här. Ja, någon som pixlar tror jag att du förstår den här konstiga stekklippen. Ja, det är folk bakom dig. Halo Wars är det nu. Ta en snipe man. Ja, ta då. Fega, hoppar de av. Men det. Måste hylla mig. Ja, men. Jävla kafegisar. Va? Han hoppar av. Halo fight där. Ja. Känns fan som Halo fight också som har också med sånt. Jag kommer droppa här fram så folk kör. Innan det kommer folk också. Vad rolig var den är fan grym. Han landar på bilen. Jag är gött. Nice. Riktig sniper här för till det. Det är riktigt bra. Nice. Ja, tar du jävligt shit i rummet så hyllar jag. Jag slipper avbryta chack. Jag slår inte. Jo. Fan vad gött. Nu kommer vi den fighten utan att skada den. Ja, jag tror att de köpte något hårt också. Det är så jävla ont. Du vet inte vad de jävla... Vad är det värsta fighten?
Och jag skyller ni. Fucking Keanu Reeves. De är här. Jag vet, jag ser dem. Åh, jag knockar han knockar mig. Fy fan. Men sätt upp vägg, helvete! Han pushar. Nej, jag fick ju fucking snipen. Sju. Kom med mig, jag vill gå och shotgun mig. Nej! Jag kan sätta mig, jag kan sätta fucking... Vad? Var det enda del som inte kan sätta upp trash med bygger, eller? What the fuck? Så artigt att anna dig, jag lyckas ju. Ja, det är jävla kul. Dog inte du där uppe? Det är två ovanför det. Det är två ovanför det. Ja, jag såg dem. Fan! Jag går in här. Jag har trapp där. Ska jag få en social? Fem kvar nu. Nej, hitta! Åh, det är det. Kan visa sig längre. Ja. En unga sköld. Kan de döda varandra nu? Så jag bara kan scavenger dem. Mm. Ja, du är cirkeln i alla fall. Ja. Eller man fattar vad jag sköter på. Ja, det borde han ju, så han ser den. Nej. Fan. Skick på de andra. Jaha. Antagligen. Ja, det är han skick på. Båda raketkastare tror jag. Ja, han lockar här. Det är bara jag och de två kvar, shit. Ja, jävla lockarna. Fan vad svårt det ska vara komma åt dem då. Gött, den på. Åh, han har fått mig den alltså. Han är det. Ja, vitt. Nej, nu kommer. Victory Royale! Det är så här, typ, vad ska jag säga? 60-tal, 70-tal, 80-tal. Det är loggan, alltså. Texten. Den vilda västern, gamla. Fan, vad gött. Neo, neo.